Här kommer då en liten video där jag går igenom några av de sakerna som vi har lärt oss hittills om ljud. Och de sakerna som jag går igenom i den här videon är: vad är ett ljud? Vad är ljudvågor och de begrepp som hänger ihop med det? Samt vad frekvens är och vad ljudstyrka är. Så vi kör igång. Och vi börjar med: vad är ljud? Jo, kort och gott. Ljud är vibrationer som sprider sig genom ett medium. Ett medium är alltså ett ämne. Det kan vara luft till exempel. Men det skulle lika gärna kunna vara vatten eller en metall till exempel. Och det är så att vi behöver ha någonting då som vibrerar. Och ett annat ord istället för att säga att det vibrerar är att det säger att det svänger. Så någonting behöver vibrera eller svänga. Och de här vibrationerna sprider sig då i luften. Och det är inte helt olikt hur vi kan se att vågor sprider sig på en vätska. Om vi har någonting som guppar upp och ner i den här vätskan. Jag ska försöka förklara. Och då gör jag det helst genom att jag tar in ett litet föremål här. Som jag tänker mig vibrerar fram och tillbaks. Så. Så det vibrerade alltså ända ut till den sträckade linjen här. Och när det vibrerar så har vi en massa luft här i det här området. Vad kommer hända med den luften när den här svänger fram och tillbaks? Jo, den kommer att tryckas ihop. Och om jag låter den vibrera över hit till vänster så alla partiklarna trycks ihop. Och det blir ett område här, jag har sträckat linjen, där det är liksom tätt med partiklar. All luft som fanns i mitten har tryckts ihop och hamnat här. Vi vet också, sedan det vi läste i sjuan, att det kommer inte att vara tomt här på den högra sidan om den här saken som vibrerar. Utan det fylls hela tiden på. Nya partiklar rusar in och fyller upp det här området igen. Så när den här vibrerande saken svänger över tillbaks åt höger så kommer den återigen kunna skjuta ihop en massa partiklar. Så att det blir ett område med täta partiklar. Och precis som de här vågorna, när vi har någonting som vibrerar här, att de rör sig bort utåt från den saken som guppar upp och ner, så gör också de här områdena med täta partiklar. Så medan den här svänger över åt höger så kommer den här gröna sträckade linjen, den kommer liksom att röra sig bortåt. Så det här området med täta partiklar rör sig alltså hela tiden bort ifrån saken som vibrerar. Och den svänger över åt vänster igen. Det blir ett nytt område. Och både den gröna linjen här och den orangea, den har rört sig bort ifrån det vibrerande föremålet. Och så här fortsätter det. Den svänger åt höger. Allting rör sig bortåt. Det blir ett nytt område med tätt packade partiklar. Och ett sånt här område, den här sträckade linjerna visar där det är tätt packade partiklar, kallas för en förtätning. Och det som sker mellan de två förtätningarna är att det istället blir mycket färre antal partiklar. Det kallas för en förtunning. Så genom att det här föremålet vibrerar fram och tillbaks så blir det alltså en massa förtätningar och förtunningar kring det här vibrerande föremålet. Och allt eftersom den vibrerar så blir det fler och fler. Och de här förtätningarna och förtunningarna de rör sig bort ifrån det vibrerande föremålet. Och det är det som är då ett ljud. Jag ska göra till exempel här. Här tar vi en högtalare istället. Den vibrerar också när den skapar ljud. Den vibrerar fram och tillbaks. Och när den då vibrerar framåt, då tar den partiklarna som finns framför högtalaren och så trycker den ihop dem så att det blir jättemycket partiklar på ett och samma ställe. Det blir alltså det som var en förtätning. Sen rör den sig bakåt. Förtätningen rör sig bortåt från högtalaren. Själva högtalaren rör sig bakåt. Då blir det ganska tomt med partiklar. En förtunning. Innan den rör sig framåt igen och det blir en förtätning. Och så fortsätter den. Bort och så fram blir en förtätning. Och vi kan se att förtätningarna rör sig bortåt. Till slut så når de ditt öra då, här borta och det då hör ljudet.
Så en förtätning är alltså tättpackade partiklar. En förtunning är mellan förtätningarna där det är ganska glest mellan partiklarna. En sak bara. Det som min visning här faktiskt gör lite felaktigt, det är att det ser ut som att partiklarna från högtalaren rör sig till örat. Alltså att det typ blåser från högtalaren till mitt öra och det är därför jag har ljudet. Det stämmer inte riktigt. Utan egentligen så rör sig varje partikel fram och tillbaks, fram och tillbaks. Jag ska visa det med en liten video här. Här har vi en stämgaffel som vibrerar. Och om vi tittar på den här lite på håll, då kan vi se att det är som vågor här som rör sig utåt. Men tittar vi på varje liten våg då, som vi kan tänka är en partikel som rör sig, så kan vi se att vågen rör sig bara faktiskt bara fram och tillbaks. Men vi kan, samtidigt som vi kan se att ringen rör sig fram och tillbaks, så kan vi se att förtätningen rör sig bortåt. Här har jag tagit bort ringarna och bara har några få partiklar istället, men vi kan se samma sak. Partiklarna rör sig en kort sträcka fram och tillbaks, men vi kan samtidigt se hur förtätningen rör sig bortåt. Och här har vi samma sak fast bara en linje som med partiklar. Vi kan se att partiklarna inte blåser bortåt från det som vibrerar, trots att förtätningarna rör sig bortåt. Och så är det alltså med ljud. Det är inte vind som blåser någonstans. Det här är ett ganska otympligt sätt att rita ett ljud på. Med alla förtätningar och förtunningar och partiklar som finns där i. Man brukar istället rita det så här. Det här kallas då en ljudvåg. När vi har en sinuskurva egentligen. När det går upp och ner och upp och ner. Finns några områden på ljudvågen som har speciella begrepp. Vi kan se när ljudvågen är högt upp, då kallas det för en vågtopp. Och jämför med det med ljudet som var här nere så kan vi se att vågtoppen motsvarar alltså en förtätning i ljudet. Vi kan se där det är förtunningar, där är ju ljudvågen långt ner. Och ett sånt område kallas då för en vågdal. Så ljudvågen har vågtopp, vågdal, vågtopp, vågdal, vågtopp, vågdal och så vidare. Man kan se lite andra saker i en sån här ljudvåg också. Man kan nämligen titta på det här avståndet. Avståndet mellan två vågtoppar. Och se hur lång är ljudvågen. Och det kallar man för ljudets våglängd. Och vi kommer också att vara lite intresserade av höjden på ljudvågen. Eller som du ser i den här pilen, det är ju inte faktiskt egentligen bara halva höjden. För i alla fall jag tänker med höjden. Det är från dalen upp till toppen. Men hos ljudvågen så ska man tänka sig liksom från mitten av ljudvågen uppåt. Det är det som är höjden på den. Och det kallas då för amplitud. Så det här är de fyra begreppen som hänger ihop med ljudvåg. Vågtopp, vågdal, våglängd och amplitud. Vi kommer komma tillbaka till våglängd och amplitud snart. Så genom att variera våglängd och amplitud så kan vi få ljudvågor som ser lite olika ut. Fyra stycken ljudvågor här. Om vi tar de här två första här uppe och jämför dem med varandra. Och beskriver dem med de begreppen som jag nyss använde så kan vi se att det här avståndet, amplituden, den är samma på de här. Det är lika höga amplituder. Men det som skiljer sig åt är att den högra här har lite tätare mellan vågtopparna. Vågtopparna är tätt ihop medan här är lite mer utdraget. Okej, vad betyder det? Vad kallades avståndet mellan två vågtoppar? Jo, det kallades för våglängd. Så den här ljudvågen har alltså en kortare våglängd. Och det betyder att här har vi ett föremål som vibrerar och skapar den här ljudvågen. Här har vi ett annat föremål som vibrerar och skapar den här ljudvågen. Den här ljudvågen måste skapas av någonting som vibrerar mycket snabbare. Och det finns ett ord som vi har lärt oss då, som talar om hur snabbt någonting svänger. Och det är ordet frekvens. Så frekvensen talar om hur snabbt ljudet svänger. Egentligen talar om hur ofta blir det en
vågtopp. Och ju oftare vågtoppen kommer, desto högre blir frekvensen. Enheten som vi använder för frekvens är hertz, förkortas stort H, litet z. Och hertzen talar om hur många svängningar det är varje sekund. Så om någonting vibrerar och vi tittar på den och säger att det står 250 hertz på den här, då betyder det att den svänger alltså 250 gånger varje sekund. Det var de två. Om vi jämför de här så kan det vara svårt att se, men de har ungefär samma frekvens. Våglängden här är ungefär likadant lång som den där. Det som skiljer de här två ljudvågorna åt istället, det är ju höjden på vågen, alltså amplituden. Då kan vi se att den här har mycket kortare höjd, medan den här har mycket längre höjd då, mycket större. Och en kort våghöjd kan vi säga med att den istället har mindre amplitud. Och vad har det för betydelse? Jo, vågens amplitud talar nämligen om vilken ljudstyrka den har. Alltså om ett ljud låter väldigt svagt eller om det låter väldigt starkt. Frekvensen, den kommer avgöra om ett ljud låter väldigt ljust eller om det istället låter väldigt mörkt. Enheten för ljudstyrka är decibel. Då är det så, det är ett normalt samtal, har ungefär 60 decibel. Och det som är bra att veta då, det är att den här skalan är inte linjär. Det vill säga ett ljud som är dubbelt så starkt som 60 decibel är inte 120 decibel. Utan i den här skalan, så om man ökar med 10 decibel, då är ljudet dubbelt så starkt. Så 70 decibel är dubbelt så starkt som 60. 80 decibel är i sin tur dubbelt så starkt som 70. Så jämför jag till exempel då 60 decibel och 80 decibel, så är det ju 20 decibel. Då är det en dubblering. Så 80 decibel är faktiskt fyra gånger så starkt som 60 decibel. Jag dubblar två gånger. Här har vi en ljudvåg då. Och nu ska vi se hur den förändras. Amplituden är samma. Vi ser att det blev mycket tätare mellan vågtopparna. Våglängden har alltså minskat. Det betyder att frekvensen på det här ljudet har ökat. Och då låter ljudet mycket ljusare. Samma ljud. Det förändras så här. Det betyder att ljudstyrkan har ökat för amplituden blev större. Och då blir ljudet mycket starkare. Nu förändras det igen. Det är fortfarande ett starkt ljud, men eftersom våglängden blev större så betyder det att frekvensen har minskat. Ljudet blev mycket mörkare. Och nu så är det fortfarande samma mörka ton, men eftersom amplituden minskade så blir ljudstyrkan mycket lägre. Och så går vi tillbaka till det första ljudet som vi hade från början igen då. Utifrån de här, frekvens och decibel, så kan man fundera på din hörsel. Vad finns det för gränser för vad du kan höra? Pratar vi frekvens, så den lägsta frekvensen du kan höra är 20 Hz. Och det är alltså det som man kallar för bas, ett väldigt mörkt ljud. Den högsta frekvensen som du kan höra är cirka 20 000 Hz. Samma siffra där, vi hade 20 Hertz. Och här har vi också 20, men 1000 Hertz. Så kom ihåg siffran 20. 20 Hertz, den lägsta frekvensen. 20 000 Hertz, den högsta frekvensen. Det är de frekvenserna som vi kan höra. Hur är det med decibellen då? Med ljudstyrka? Jo, då har man satt 0 decibel som den svagaste ljudet som vi kan höra. Det betyder ju faktiskt att det finns ljud som är så svaga så vi inte kan höra dem. Och de ljuden har negativ decibel. Det kan vara ett ljud som är minus 10 decibel. Då är det bara halva den ljudstyrkan som behövs för att våra öron ska kunna uppfatta det. Hur är det med frekvens? Kan en frekvens bli negativ också? Tänker man lite på det så
hoppas jag att du inser att det kan det inte bli. För 0 hertz betyder att föremålet som skapar ljudet står still. Och det kan inte vibrera mindre än att stå still. Så frekvensen kan aldrig bli lägre än 0 hertz. Men det kan decibelen bli. Frågan är, största ljudstyrkan som du kan höra, vad är den? Ja, är ingen solklar gräns där. Vet att det börjar ju riktigt ont i öronen kring 120 decibel. 180 decibel, ja där i kring spricker din trumhinna. Det är ingen solklar gräns där, största ljudstyrkan. Du ska inte utsätta dig för så himla starka ljud. För det räcker faktiskt 80 decibel. Om du utsätts för ljud som är 80 decibel i styrka under lång tid, så kan du få hörselskador av det. Det återkommer jag till lite mer när jag kommer in på hörsel om någon vecka.